har nära 10 000 anmälningar mot införandet av vaccinationspass mottagits av justitieombudsmannen. Och antalet anmälningar mot passet motsvarar vad JO vanligtvis mottar under ett helt år. JO uppger att de har problem att hantera de många anmälningarna som bland annat har lett till att myndighetens IT-system har kraschat. När JOs första beslut angående vaccinpassen kan komma kan inte myndighetens chefsjustitieombudsman svara på, men säger att de många anmälningarna kan göra att beslutet dröjer. Han säger även att hans myndighet nu vill skaffa sig en överblick av vad klagomålen innehåller. De som anmält vaccinpassen till JO menar bland annat att de inskränker på medborgarnas rörelsefrihet samt att det går emot mänskliga rättigheter och grundlagen att indirekt tvinga människor till medicinska ingrepp. Ett nytt rättsligt ställningstagande från Migrationsverket innebär att afghaner med utvisningsbeslut ska kunna ansöka om asyl ytterligare en gång. Migrationsverkets rättschef Carl Bexelius säger att förändringen i Afghanistan, där talibanerna tog över makten under sommaren, gör att det är mycket som är osäkert framöver. Det nya ställningstagandet från Migrationsverkets sida definierar särskilt utsatta grupper i Afghanistan, och dit räknas bland annat HBTQI-personer, journalister och personer som arbetat för den tidigare regeringen i Afghanistan. Det förändrade läget utgör, enligt Migrationsverket, en sådan ny omständighet att samtliga asylsökare som redan nu har ett utvisningsbeslut har möjlighet att beviljas en ny prövning. Carl Bexelius säger att det i utlänningslagen finns en säkerhetsventil som gör att personer med beslut om avslag ska få sina ärenden prövade på nytt om det inträffar drastiska förändringar i hemlandet. Ursula von der Leyen, som är EU-kommissionens ordförande, säger att det är dags att överväga obligatorisk vaccinering i hela EU. Om detta rapporterar Daily Mail. Uttalandet kommer efter att Tysklands tillträdande förbundskansler Olaf Scholz sagt sig vilja införa tvångsvaccinering av tyska medborgare redan under början av nästa år. Även Österrike har gått ut med att man avser att införa obligatorisk vaccinering, och där kommer de nya reglerna införas redan om en månad. Von der Leyen beklagade sig i ett tal i Bryssel att alldeles för få europeer är vaccinerade. Nu är det en tredjedel av befolkningen som inte är vaccinerad, sa hon och fortsatte. Det är 150 miljoner människor, och det är mycket. Precis alla kan inte vaccineras, men en majoritet kan det. Tack för att ni har tittat. Vi är tillbaka imorgon.